Greppet på Los Angeles är på väg mot avancemang i Stanley Cup-slutspelet. Sporten åkte till bilstaden Detroit och träffade Red Wings bilgalne Thomas Holmström. We don't believe he's Swedish because Swedish players can skate and stick handle, and he really can't do either. So we don't think he's Swedish. So he's more of a North American player. His strength is a work ethic, and is fearless. Nothing bothers him. He's got a lot of competition. He's a big competitor. You know, he's got a very big heart. Thomas Holmström är Detroits slagpåse. Red Wings är ett av NHLs bästa lag i spel i numerärt överläge. Och i powerplay står nästan alltid Homer, som man kallas i Detroit, framför mål och tar stryk. Det krävs mycket mod för att våga stå där fram och ta stryk och åka tillbaka in och ställa sig där igen. Så att, han är verkligen modig. Det är hans jobb, och det måste han göra, annars spelar inte hans spelstil att hålla på med en annan, att åka kring och dribbla, utan det är hans spelstil att stå där framför mål och stå i vägen för målvakten. Jag är mitt femte år här, så att jag har funnit min roll i det här laget, och jag trivs mycket bra med det. Känns det som att du har krigat dig kvar i Detroit? Nej, men jag vet inte om så många trodde kanske på att jag skulle ta en plats, och jag visste själv riktigt om jag skulle ta en plats heller. Detroit när jag kom över första året, och det var ju ett evigt slit och krigande om att få spela varje match och så här. Man visste aldrig om man ska få spela, men ja. Det flöt på ett år, två år, och sen är det som bara rulla på. Det känns som att genombrottet för dig kom andra året när du vann Stanley Cup, i slutspelet framförallt. Är du en utpräglad slutspelstyp? Ja, jag vet. Det verkar ju som att det passar mig rätt bra slutspel. Det är rätt tufft, intensivt, och det verkar passa mig helt perfekt. Jag vet inte om jag höjer mig själv ett snäpp också, men nu har vi två år i rad förlorat mot Colorado här, och vi har ledit med 2-0 i matcher och förlorat 4-2. Så att man kan aldrig slappna av i ett slutspel. Det är hela tiden. Alltså, varje spel, varje byte är så viktigt. Det kan vända på 5 minuter. Det kan vända, och så de har förlorat. Allt går så snabbt. Thomas lämnade Luleå för Detroit efter SM-guldet 96. Nu har han två Stanley Cup-titlar som främsta meriter. Men då, 96, var en dröm som gick i uppfyllelse när Luleå vann guld. Ja, vi ska på Leris och supa. Helt underbart. Tänker du själv ibland att en av oss ska spela elitserien igen, eller? Ja, det skulle vara kul, men just nu så trivs jag ju så bra här borta. Bara kroppen håller och så här, det är väl det handlar om. Du kör med lite extra skydd för att den ska hålla längre? Ja, lite ryggskydd och lite av andra skydd. Men ja, det gäller att bara kroppen håller, så det är det här jag älskar att göra. Så jag vill hålla på med så länge jag kan. In till höst.